Djur på schemat. Ja, det är det som gäller här idag på Rönnbäcksskolans träningsskola. Nu är det dags för det återkommande och mycket uppskattade inslaget att få åka hundspann. Hampus har visat med hela kroppen att han är glad när Sacco kommer. Ja, gör det. Och Sacco känner igen dig. Så brukar du få lite godis åt att göra som du ger till Sacco. Det har blivit en tradition på skolan med hundbesök. Men det hela började egentligen i Pålsjöskogen bit bort som en ren slump. Det var de som jobbar här som kom på idé. Som såg mig i skogen med hund och kärra. Och frågade om jag kunde komma hit. Och så gjorde jag det. Sacco är ju nog världens snällaste hund. Han har tålamod med barnen och han förstår vad barnen vill. Det är en ganska stor hund. Är det ingen som är rädd för den? Inte här. Men det finns ju andra som kan vara rädda för honom. För det är en stor kraftig bit. Ja, och idag vågade till och med Pamela som vid tidigare besök inte velat gå allt för nära hunden till slut sätta sig i kärran.